Ja, välkomna till dagens episod. Idag är vi på AGs i Norrköping och det här är ett jävligt bra ställe när det kommer till mappning och liknande. De är riktigt duktiga de här killarna. Så vi ska se idag vad Kevin får ut för effekt i 745an. Så häng med så kör vi. Ni vet vad det är dags för. Det är en ny episod. Det är mappning idag. Vi är hos AGs i Norrköping. Det här blir kul. Det blir riktigt kul. Vi har tur med vädret också. Berget. Det är lite kallt va? Jävla trött. Så, du är taggad? Nej, Inte? sjukt nervös. Ja, jo det förstår jag. Det ska man alltid. Fan, det är vissa som har sagt det. Det var någon som sa det bara, jävlar vilka avgaspulser han avger. Avgaspulsa. Ja, pulsar. Han är ju omappad. Precis. Vi får det. Ja. Det börjar det in snart. Ja. Nya pjuxen har ju kommit med. Vad sa du? Nya pjuxen har ju Och kommit. däcken ja, just det. Har du med dig någon? Ja. Han har med sig däck. Oj. 265s liksom. Det är det du ska mappa på också. Annars spinner det bara. And the front tires. Jävla as. De är fan massor du. Ja, Volvon kommer aldrig orka med dem här. Rotation. Så det är nog rätt det där. Oj. Fan vad det sitter fint.
Här har vi Kevins motor. Den är en stor turbo på. As you can see. Dun, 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 dun. De här nya bakdäcken nu. De var ju riktigt feta. Kolla här. Vilka sulor alltså. Imponerande. Bra passform också. Det blir kul att se om det här funkar nu. Jag vet inte. Han berättar någonting om att om någonting med lådan funkar inte med det sprutet han har. Så istället för att vad blir det? Han kommer typ döda motorn en sekund när han lägger i växeln utan koppling då, så han kommer liksom pang växla och så motorn dör en sekund, pang går igång igen, växeln i, kör, typ så. Eftersom att det är fel sprut tydligen för den här lådan då. Hade han haft ett bättre sprut så hade det typ varit pang utan koppling och då hade det direkt effekt liksom. Så ja, så förstod jag det i alla fall. Så får vi få se om de får det att funka. Det var någon felkopplad kabel tydligen. För ja, färger är färger. Det är svårt att få det rätt jämt. Nu ska Kevin rulla in. Jävlar vad lätt. Är det kopplingen eller? Hur mycket olja hade vi i lådan nu? 1 och 2. Ja, för det är ju fan uppe här vid behållaren. Nu Kevin, nu spänns bilen fast. Fy fan. Nu blir det hästkraft. Nu då E. Karlsson, om du ser det här, nu ska din bärspar testas. Och han är jävligt seg igång på ettan. Så du vet. Den är lång.
Yo, Radish. Lajvar du eller? Ja, visst. På Min sida. Instagram. Hej och välkomna till Kevins livestream. Ja. Med en galen kameraman och en sjuväxlare. Galet bra mappare. Du vill göra verkligen. Resultatet 400. Här har vi lite data som det heter. Kevin har än så länge 400 hjulhäst. Ja, vad dåligt. Ladda på bara. Fullt tryck. Där fick du 360 på hjulen. Eller? Ja, där ser man. Och 391 hjulnewton. Om det är någon som känner för att sponsra lite med cash i ett nytt styrsystem så är ni välkomna. Nästa investering kanske. Så är det någon som har 40 000 över så vet ni vad jag heter då. Så jag kan nyttja min låda till fullo. Det vi eventuellt ska stoppa in. Jag har också glömt bort det. Ja, jag kommer inte ihåg. Cytec eller Cyfec eller något sånt där konstigt namn. Det är någonting man inte hört talas om så ofta. Det är dyra sprut, fina sprut. Man kan göra allt med dem. Ja, vi får läsa in. Det skulle ju behövas i alla fall. Som sagt, för annars kan vi ju inte utnyttja lådan tyvärr. Nu går pulsen upp här igen. När man håller för öronen så vet man att det blir högt. $7,000 var han uppe i tror jag. Ja, 609. Vad har vi? 394 på hjulen. Än så länge. 09 i mottryck. Hur mycket laddar han då? Han tryckte upp ett is innan. Jag ska ställa mig utanför egentligen. Ja. Just nu ligger han på ungefär, vad fan var det? 1, ja, nu såg jag inte laddtrycket tyvärr, men 1,5 kanske. På 6900 varv fick han ungefär 394 hjulhäst. Så alltså det ser positivt ut. Tyvärr så kom vi fram till nu att hans bränslepump ska tydligen inte klara mer än 450 hjulhäst eller något tror jag. Så Kevin har tyvärr lite att stå i nu. Han behöver nytt styrsystem och ny bränslepump. Ja, det är alltid något hörni. Bra, bra, bra. Woop, woop.
Oj jävlar, 3 kilo. Oj då. Jag känner direkt. Ja, då har ju stigit 1 kilo. Börjar han spinna eller? Nej, men jag bara känner att jag känner klacken. Han verkar lira bra. Nu så hör ni, däcktrycket har ju höjts lite. Vad sa du? Det hade gått att ladda 3 var. Ja, det törs vi inte. Vad har du nu då? En 95. Och fy fan, ni är uppe så redan. Vad är dåligt om man säger så? Dåligt är när det börjar krossa landtrycket. Ja, när det blir Högre. snarligt. Ja. Högre. Du vill ju ha upp någonting för att få spolen till det. Ja. Det är 4 och 6. Ja. Så det är inte så här supermycket. Hur mycket varvar vi nu? 7. Fan, det låter som 10. Ja, tänkte på banan. Ja, Då är det värre egentligen. Jaha. Men det är här inne när man står still. Ja, det är Så, det blir läskigt på så sätt. Vi har så jävla mycket störningar från tändsystemet till den här. Alltså. Ja, det var därför jag gjorde. Det var bra gjort. $600 Newton nästan fick han där på hjulen. Vridet. Alltså nu laddar vi exakt 3,3 bar. Alltså 2,3 disco. Ja. 2,25 bar i slutet. 2,2 i botten. Vi kan sänka därifrån ungefär 42 gram per gång. Vad ligger vi på för tillfälle?
493. Fy fan. Ja, det är inte ens över 500 alltså. Åh jävla tung bänk. Hur i helvete kan du pressa ur 1700 ur en GTR i den här bänken? Vad var det? 604, 725. Ja, med samma bränslepump. Ja. Det är precis omöjligt i Ja. den här bänken. Ja. Alltså förstår du, det, soppan är ju slut här. Mm. Men jag vet ju, de ger ju någonstans runt 450. Sen börjar ju bottna. Ja, precis. Vart är skrotet? Han går ju. Ja, glad varje gång han går efteråt. Ja. Är du nöjd i alla fall då? Ja. Med tanke på omständigheterna. Ja. Han går ju. Ja, eller hur? Han går ju. Man kan ju inte vara ledsen liksom. Nej. Mindre kul att veta att det kanske blir dyrt under säsongen eller till nästa år. Ja. Nej, vi får se hur det Men funkar. visste du om det där med bränslepumpen innan? Nej, det visste fan inte jag heller. Nej, förra året i overtake-bänken då bottnade vi inte Asså. bränslepumpen och då hade jag 604 hjulhäst. Nu bottnar vi bränslepumpen på 500 hjulhäst. Ja, det är fan... Vilket betyder att ställer jag den här i overtake-bänken nu, då är det ju en bra bit över 600 hjulhäst. Ja. Men det är ju som man säger, AGS, han känner sin bänk, den här är tung. Den är tung som helvete. Ja. Så även om det visar 500 hästar så kanske det inte är 500 hästar. Nej, För att han är så tung som han är. precis. Men ja, register och allt ser ju jävligt bra ut. Så, Ja, och mottryck och allt lirar ju skitbra. Så det är... Nej, fan. det är en jämn kurva också, laddet Ja. och allting. Alltså allt är ju jämnt. Det är inga sådana hopp och skutt och... Nej, Det är väldigt nej. jämn och fin gång hela vägen. Ja, nej, jag skiter väl egentligen i effekten så länge det lirar bra liksom. Ja. Men alltid är det ju kul med effekt, så är det ju. Men man ska ju tänka på det. Det är en 4-cylindrig rörblockare. Ja, Det är ingen kaxig motor att ha 500 i. Nej. Nu får jag köra igen den. Helt jävla galet alltså. Vilken respons. Jo, men det är ju som jag sa, nu har jag bottnat bränslepumpen i den här bänken. Vilket betyder att han kommer ju gå bättre. Är det Mantorp som är första testkörning nu? Ja. 10:e? 11:e? Jag vet inte, något sånt. Något sånt. Är det nästa torsdag?
Ja. Är Tony klar nu? Fy fan vad jag är glad att han fortfarande startar och går. Helvete vad glad jag är. Men det låter helt fantastiskt. Det låter som man är sjukt jävla potent nu. Så kan du, jag kommer gasa fullt här. Kan du försöka stänga spjället? Ja, nu tomma. Eller, Ja. Men han ska starta först. Ska du varva ihjäl och så ska jag stå till. Ska jag hålla emot då eller? Ja, försök stänga spjället. Du måste ha något glatt där tror jag. Nej. Har du gasen i botten nu? Ja. Ja, det är ju jag. Jag tror du får spänna den där och justera den för att jag ser att när laddtrycket kommer då vill den börja stänga. Helvete vad svårkörd han var. Det var helt annorlunda bil. Gasen direkt. Pang är det potten. Nu går folk, nu är ställsfälgarna på. Här snackar vi. Oj, oj, oj. Stuk före bruk. Eller tvärtom kanske heter. Bruk före stuk. Nu ska bilen lastas på släppet. Nu ska folket få en avslutning på den här dagen. Hur har det varit? Är du nöjd? Jag är nöjd med Tonys arbete. Jag är nöjd med hur maskin levererar och hur den går. Jag är mindre nöjd med att vi inte lyckades att mappa lådan. Och alla såna här små detaljer som man inte fått höra och vetat om. Typ bränslepumpen också. Ja, det är ju det att den här bänken här, Tony säger ju själv att den är tung som guden. Alltså han säger att man ska inte kolla på effekten här. Nej. För det är för tungt så det blir inte så mycket. När vi pratade med en Supra-kille här ute nyss, han bara liksom, han hade fått typ 900 hjulhäst. Och han hade haft här ja, och nästan 1300 på en Ja, annan. Så det skiljer bra jävla mycket. Och det är ju det, förra året då åkte jag typ samma setup. Nu har jag värre turbo. Men bränsle och det var ju exakt likadant. Och då fick jag ju 604 hjulhästar och pumpen var ju inte bottnad. Nej. Och nu fick jag ut
500 hjulhästar med bottnad pump. Ja, Och 1 kilo, nej 1 kilo. 2,3 va? 2,2 kilo i ladd. Okej. Och förra året 2,3 kilo. Så det vi ska göra nu, det är ju främst att vi ska sätta dit en pump till. För mottryck och så här lirar så jävla bra så det går. Han sa det Tony, det är bara att ösa på. Det är inga... För du kunde ha kört 3 bars laddtryck. Ja, sa han sa han vill ösa på för det finns ingenting som är farligt med det här mottrycket och allting. Kurvan vart skitfin. Så responsen är helt galen i bilen. Det bara bam så är det där. Ja, det har ni ju hört också. Så det är skitkul. Så det stora nu det är ju pumpbyte och sen har vi lite interna byte eller interna dialoger eller vad man ska säga om. Och det hur kommer vi ska nyheter göra. senare. Ja, jag säger ingenting nu för Nej. ingenting är spikat men ja, stora grejer kan hända för att få allting som vi vill ha det. Men läget nu, bilen går skitbra, nöjd, han är hel, kan åka hem och slappna av. Och ett stort jävla tack till AGS i Norrköping. Vilken kille alltså, Tony, jävlar. Han kunde det där med detaljer. Det Han var satt länge linje. och pilla. Så det känns skitbra. Ja, Så det rekommenderar jag starkt. Så ja. Nu är man tillbaka 500 hjulhästar. Wow! Nej men det är bra register, han går bra. Ja, man kan säga att det är 500 det är ju riktiga hjulhästar här. Tunga jävla hjulhästar. Ja, Jag åker ner nu till en annan bänk som jag har varit på då 50 plus. 40-50 på hjulen. Så det... Nej, men han lirar bra. Ja, Jag är nöjd. Så vi hörs väl av på Mantorp eller något. det blir väl Mantorp om cirka 2 veckor. Ja, Och sen exakt. blir, 2 veckor ja, sen blir det Elmia. om 3-4 veckor. Och sen 3 veckor typ. 3 veckor och sen om 4 veckor är det Första deltävlingen. SM. Så det är tajt schema nu. Pengar bara. Pengar bara rullar. Tack för att ni har kollat. Och just det, här. Kevin Brunberg. Följ mig på Instagram. Och sen kan ni också följa den. Och det är ju Full Throttle Kings. På Och Instagram. tredje då, Ja, tredje då. AGS. AGS i Norrköping. Smack. Så att... hejdå. Hej då.